Det pågår ett green race i Sverige där Sverige riskerar tappa position. Och risken är att cleantech-investeringarna hamnar utomlands. Och vi har en fantastisk panel som jag skulle vilja komma upp. Det är Thomas Kåberger. Han är styrelseordförande i Japan Renewable Energy Foundation. Välkommen. Vi har Maria Suner Fleming som är ansvarig för energi och klimat på Svenskt Näringsliv. Vi har Thomas Malmer, tidigare förbundsdirektör på Naturvetarna. Vi har Stefan Henningsson från WWF International. Och vi har Mikael Molin, Head of Communication på Clean Tech In. Varmt välkommen allihopa. En fråga till er allra först, och det här är, det kräver lite koncentration. Ni ska säga ett land som ni tycker leder green tech-omställningen. Vilket land är helt enkelt bäst på clean tech? Och jag kommer räkna till tre, och så säger ni det landet. Ni får också säga det landet. Och så ska jag försöka se här om jag hör. Men säg det landet högt och tydligt. Vilket land leder green tech-omställningen? 3, 2, 1... Jag hörde Kina bara. Kan vi säga en gång till? 3, 2, 1. Nya Zeeland hörde jag. Du hörde Nya Zeeland också. Ja, men det är strålande. Då fortsätter vi. Varsågod Svante. Tack och välkomna panelen här. Green Race. Och vi kommer ju ha 6 minuter per person först och sen har vi ett samtal. Och där vi också kan koppla ihop hela gruppen här. Och jag tänkte börja med Thomas. Green Race. Man kan först fråga sig, är detta en låtsaslek, ett pseudospel? Varför springa först? Det är bara dyrt. Sen tänkte jag be dig fråga, svara på den frågan. Är det smart, som ju EU faktiskt nu ändå pratar om, att resurseffektiv ekonomi är en konkurrensfördel? Är det, liksom, det andas ju att det är då bäst att springa rätt snabbt och nästan i täten. Håller du med om den bilden? Och sen koppling, gör vi vad vi kan i Sverige för detta? Kan du se andra länder som springer före och dina recept, dina koncept för detta race? Att det är en viktig och riktig ambition att springa i riktning mot högre resurseffektivitet och högre andel förnybara råvaror i allmänhet och energi i synnerhet. Nu är ju fokus här klimatfrågan, men om man tittar på vad som driver olika länder i världen i deras arbete i den riktningen, så är det ju faktiskt olika motiv. Det är ju faktiskt till och med så, som Rockström också nämnde här, att i USA så utvecklar man också precis samma teknik, fast av helt andra skäl. Och jag tror att det är ganska viktigt det här att liksom se att man kan ha olika officiella, offentliga motiv för utvecklingen, men man kan ändå göra väldigt goda insatser. Det som är den underliggande viktiga drivkraften, det är att den ekonomiska tillväxten i Asien har gått mycket fortare än någon vågade hoppas för 20 år sedan. Och det betyder dels att de här snabbväxande ekonomierna släpper ut mer koldioxid än vi trodde. Det betyder också att de använder mer fossila energiresurser, vilket är skälet till att kolpriset, som för 10 år sedan var $30-40 per ton, nu är 120, och att oljepriset, som var $20 per fat, nu är 110. Och det här betyder ju att oavsett om det är av klimatskäl eller av rena ekonomiska och konkurrenskraftskäl, så är det viktigt att utveckla effektiva processer och öka andelen förnybart. Det här uppdraget jag har i Japan är ju ett litet uppdrag, men jag har ju också jobbat några år i China Councils arbetsgrupp för en lågkolindustrialiseringsstrategi för Kina. Och där är ju drivkraften att skapa utrymme för fortsatt ekonomisk tillväxt och klimat. Men deras analys är ju att om de fortsätter att ha en ekonomisk tillväxt på 5-10% per år, så kommer de vara tvungna att mångdubbla sin import av fossila bränslen. Och när ett land av Kinas storlek tänker mångdubbla sin import av olja, då har det konsekvenser på världsmarknadspriset. Och likadant på kol och gas då. Så kineserna resonerar så att okej, vi tänker fortsätta ekonomisk tillväxt, mångdubbla vår import av fossila bränslen, då kommer världsmarknadspriserna gå upp. Då kommer bara världens mest effektiva processindustrier att vara konkurrenskraftiga. Och då säger de naturligtvis, och de ska vi ha. Och sen tittar de vad de har och konstaterar att, och det har vi redan på nästan alla områden.
Därför att kinesisk industri är uppbyggd under de sista 5-10 åren. Och jag tror att många i västvärlden underskattar det faktum att den kinesiska industrin är modern och effektiv. Och när råvaror och energipriser går upp så stärker det kinesernas konkurrenskraft. Själva vet de om det och tycker det är ganska behagligt. Mm. Därför det betyder att om de lyckas med ekonomisk tillväxt så stärks deras konkurrenskraft och då kommer deras ekonomiska tillväxt att gå ännu bättre. Mm. Och för världen är det inte så dåligt, därför det betyder att den ekonomiska tillväxt som sker i världen kommer ske med väldigt effektiva processer. Men för Europas och Nordamerikas konkurrenskraft är det ju en förfärlig utmaning. Mm. Och det vet EU-kommissionen och därför har man satt upp de mål man har satt upp, fast man motiverar dem med klimatskäl. Green Race framförallt då nyttigt för att man i sin egen industri är effektivare. Det är inte den här stora exportintäkten man kan få att ligga före och sälja solceller och sånt, utan du ser att det är mer själva den egna lagets effektivitet som är den stora fördelen i konkurrensen. Ja, det kan man nog säga. Sen tycker de naturligtvis är jättekul att de har lyckade exportindustrier också, ja, på området. Alltså kineserna bygger ett och ett halvt, fick jag blev rättad av en kines här om veckan. Ett och ett halvt vindkraftverk per timme, dygnet runt, året om. De bygger de upp framförallt inom landet. De har inte börjat exportera ännu, men det är de på väg att börja göra. Solceller tillverkar de mest i världen, men det mesta går på export. Solfångare för varmvattenproduktion har de mer per capita än vi har i Europa. Per capita. Och man har flest elfordon per capita av alla länder i hela världen. Så att de ligger jättelångt fram och de tycker det är jättekul. Kan vi lära av sig deras politik då? Alltså, hur får de till det här? De har ju en annan typ av styrelseskick. Men alltså... ja, jag är inte säker på att det är ett ideal. Nej, precis. Men om man kan tänka sig, finns det då andra mer demokratiska stater? Eller kan man ändå säga att det finns bra styrmedel som de beslutar om diktatoriskt som vi kan ta demokratiskt? Jag är inte säker på att styrmedel är det bästa. Däremot så tror jag att, precis som Johan Rockström också sa, att den politiska debatten och så att säga, framtagandet av underlag för besluten är imponerande i Kina. De har en väldigt hög respekt för vetenskaplig metodik, vetenskaplig diskussion. Och man har väldigt, väldigt kompetenta politiker och höga tjänstemän. Så de är helt enkelt kunnigare? Och ja, det är plågsamt sant. Alltså. Man är väldigt imponerad av dem. Vi återkommer till det svenska receptet, eller EU-receptet möjligtvis, för att öka tempot. Då, Maria, då kommer frågan till dig också egentligen. Är det liksom bra att springa först? Ibland får man ju höra att det kanske är de som tar smällarna. Man kanske ska ligga på 5:e, 6:e plats och ligga och lura bakom flocken. Eller tror du att Sverige och EU kan vinna på att vara resurseffektivast och ligga i konkurrens med Kinas utveckling? Absolut, att vara resurseffektiv är ju en konkurrensfördel helt klart. Och jag tror att det är dit näringslivet måste utvecklas, att bli mer och mer resurseffektiva. Problemet är lite det som Thomas belyser här, att vi har ju en äldre industristruktur i Europa. Och där vill det ju till att vi skapar ett klimat i Europa som gör att vi också får nyinvesteringar till Europa när det ska investeras i de här nya anläggningarna, som nu kanske i mångt och mycket då läggs i andra länder. Så det här är ju en nyckelfråga egentligen, att hur skapar vi den här möjligheten för näringslivet att utvecklas i Europa? Mm. På ett effektivare sätt. På ett effektivare sätt. Och jag tänkte egentligen, om jag får säga några ord till. Absolut. Jag ska inte störa. Nej, precis. Jag tänkte egentligen ta min utgångspunkt i ändå någon slags vision om vart det är vi ska nå. För vi har startat ett projekt tillsammans med IVL där vi blickar framåt i tiden. Vi kallar det för Vår värld 2034. Och vår tanke med det här projektet är just att fundera på hur ska Sverige agera för att stå sig i den här utvecklingen mot en resurseffektiv och hållbar värld som vi ändå tror att vi måste gå i den här riktningen. Och det här är ett projekt som vi har startat upp ganska nyligen, men vi tror ändå att det finns ett antal nyckelområden som man behöver titta väldigt mycket på just för hur Sverige ska kunna stå sig starka och vara kanske då en vinnare i The Green Race, om det nu finns något sånt. Och för det första så handlar det om det här att ha ett effektivt investerings- och näringslivsklimat som gör att folk vill investera här. Företag vill verka här. Vi har god kompetens, vi har innovationssystem som fungerar. Och det här gäller ju egentligen för hela Europa. Att det här är ju en nyckelfråga. Hur ska vi åstadkomma det här? Och vi tror också att politik och styrmedel måste i balans på något sätt både stimulera utveckling naturligtvis, men sen inte på
pushas så hårt så att man driver ut den här utvecklingen ut ur Europa. Och den här balansen är ju oerhört svår att hitta, och här kanske vi har lite olika syn i panelen bara, men också om vi tittar ut över audiensen här, att hur ska det här göras egentligen? Och det sista området som vi fördjupar oss i egentligen, det är det här som handlar om värderingar och beteenden. Och jag som individ, hur väljer jag att agera? Och det här är kanske det allra svåraste området. Här kanske vi i Sverige inte kan eget göra någonting, utan det här är ju mer en global utveckling. Att hur driver vi den här utvecklingen framåt så att vi kanske kan förändra värderingar i vissa fall så att vi får andra önskningar? Sen tror jag också bara en kommentar till det här med att prata om clean tech och så vidare. Jag tror att man ska akta sig för att ha en allt för snäv definition av vad som är, liksom vad som passar in i the green race. För det kan vara så att ha ett brett och bra innovationsklimat möjliggör nya innovationer som vi inte tänkte på från början. Så att bara fokusera på det som vi tror från början är clean tech, det tror jag inte är rätt väg att gå, utan vi måste tänka brett här. Ett sådant exempel är Saab, försvars-Saab alltså, som har jobbat med robotsystem och så vidare, som faktiskt har system nu som kan användas för miljöövervakning i Östersjön tack vare det här. Så att det finns andra aspekter på det här. Men jag tror att Sverige har en möjlighet. Vi ser dock att Sverige tappar investeringar. Vi behöver fundera allvarligt på hur ska vi förbättra möjligheterna för Sverige att vara en vinnare även i en framtid. För det är ju det som vi vill åstadkomma. Tack. Vad ligger Sverige, tror du, i det green race? Alltså, hur bra är vi? Liksom, ligger vi, tycker du, bland de fem bästa i världen? Eller är vi, vad är självbilden där i svensk näringsliv? Självbilden är nog att vi är ganska duktiga faktiskt. Det är inom fem bästa, eller? Jag skulle nog säga det. Vi har väldigt många produkter som skapar det vi kallar för miljönytta. Mm. Att det är faktiskt produkter som är något bättre än genomsnittet som finns på en världsmarknad och som är mer resurseffektiva. Mm. Men sen måste vi ständigt jobba med den här utvecklingen. Det är någonting som måste pågå hela tiden. Du nämnde att det kanske är ett olika syn på hur tuff man kan vara då, för vi har alltid olika syn på tränarens roll i det här. Man klagar ju alltid, kan man säga. Det är en slags grundton. Och sen ifrån, när är klagandet rejält allvarligt och när är det retorik? Hur mycket tror vi har kvar i att liksom, öka priserna på resurserna och polluter pay principle? Har vi ändå en bit kvar innan vi ramlar i dike? Jag förstår att det finns ett dike också. Känner du att det finns litet utrymme för politik? Eller sitter vi precis vid stupet nu och tappar jobben om vi ökar skatten med ett öre? Det är klart att det finns ett utrymme för politik och för stimulans, men och här är, jag vågar inte svara generellt, för det finns ju så många olika områden man kan prata om med det här egentligen. Ta klimatskatt. Svenskt näringsliv har undantag delvis rabatt på klimatskatten. Ja. Eller ja, vi är ju ett av de få länder i Europa som har en koldioxidskatt. Ja, visst har vi. Det är ändå rabatt, kan man säga. Den är ju på väg bort, och det har vi ju egentligen sagt att det är vi ganska okej med. Vi tycker ju dock att hela Europa borde ha en koldioxidskatt eller ha en energiskatt. Men du vill inte höja mer i Sverige just nu? Så att säga, som inte... Nej, vi tror inte det är verksamt faktiskt, därför det har skett redan en stor omställning. Och vi har ju kommit väldigt långt så att, säga, att fasa ut fossila bränslen. Jag vill testa en annan hypotes. Innovation och nyinvesteringar förstås måste vi ha. Men det finns ju en grabb som har varit aktiv i ett antal år, nu är han väl död tror jag, Schumpeter, som pratar om destructive creation. Och den bild jag har fått av svensk näringsliv och andra forskare är att svensk tillväxt och svensk välfärd byggde på en ganska tuff utslagningsmekanism. Så att kapitalet gick till smartare företag. Och det som var drivkraften i detta var egentligen solidarisk lönepolitik. Att vi hade väldigt mycket höga löner relativt sett över hela landet och inte accepterade olönsamma företag eller ineffektiva. De slogs ut av en extremt tuff lönepolitik. Och det var bra, fast man klagade ju gång på gång när varje företag gick omkull. Men på helikopterperspektiv så var det en njutning att se denna destructive creation. Och det är därför vi har det så bra som vi har det, säger man då. Och då tänker jag, miljöpolitik är ju kan vara samma drivkraft, att man enkelt har en tuff omvandlingstryck så att man får mer destructive creation. Alltså för få företag läggs ner i relation till Kina som nu har smarta företag. Kan du se den typen av strukturomvandling är nyttig fast det enskilda fallet är smärtsamt? Oj, det var en väldigt svår fråga. Ganska viktig fråga. Ja, en ganska viktig fråga, absolut. Jag tror faktiskt inte på en radikal strukturomvandling i Sverige. Vi har vissa styrkområden som vi är bra på. Vi har råvaror som vi faktiskt kommer att ha även i framtiden som vi vill ta hand om. Och vissa av de processerna
har vissa rent fysikaliska egenskaper. De är mer energikrävande och så vidare. Så vi får ju fundera på hur vi agerar här så att vi både kan stimulera det nya samtidigt som vi inte kastar ut barnet med badvattnet. Det kan inte vara bra att få bort några stycken så vi kan få mer kapital till de riktigt friska hästarna. Men vilka är det du vill ha bort? Ja, Uddevallavarvet var ett sånt här förslag vi höll på med för länge sedan. Det finns ju flera företag. Alltså, vi mår ju bra. Det är det här med pick the winners, liksom. Pick the losers. Jag skulle vilja se en politiker som går in och väljer pick the losers. Men jag tror om man tränar en grupp så här va, och ska få ett bra lag så måste man ju också våga säga att nej, men de där ska vi nog inte fortsätta med. De kan nog lika gärna gå i graven och vi har ju en solidarisk ansvarspolitik för de länen eller de platserna. Men kapitalet frigörs ju till friskare resurser. Fast samtidigt får jag koppla på det idrottstemat så hörde jag att Jonas Björkman som ändå varit en hyfsat framgångsrik tennisspelare, han var väldigt medioker ända till han var 18, men han tilläts fortsätta träna. Han blev bättre. Så att, jag tror att det finns... Det finns undantag. Vi fortsätter och frågar här egentligen Thomas Malmström. Du kommer att tangera den här frågan om destructive creation och innovationspolitik. Varsågod. Ja, precis. Du har ju bytt jobb också så att du var hit sen som en fackrepresentant, men du är välkommen ändå. Ja, tack. Som numera fristående konsult så har jag sedan ett par veckor tillbaka så har jag hållit på väldigt mycket med innovation och miljö och sånt tidigare på IVA, Miljövårdsberedningen, Naturvårdsverket och en hel del annat. Men det perspektiv jag tänkte ta på den här frågan, det är väl just det här med innovation och hur uppstår de här företagen. Alltså vi pratar ju väldigt mycket om att vi är duktiga på cleantech i Sverige. Och Johan pratade ju tidigare om de globala miljöutmaningarna. Alla är helt överens om att vi har globala miljöutmaningar. Då kan man ju fråga sig, när vi vet så mycket, varför händer det så otroligt lite? Och jag tror att en stor faktor i det här det är det att arenan för att driva miljöpolitik har förändrats. Alltså när miljöpolitiken var ung på 60- och 70-talet, då var det politiken som var miljöpolitik som drev förändringar. Det var lagstiftning och det var det här. Man fick en viss utslagning, men svenska företag blev duktiga på det här. Man kunde sälja, man hade en konkurrensfördel. Idag när vi har en globalisering och en gemensam marknad så betyder marknaden mycket mer. Och då tycker jag man ska fundera på i miljöarbetet, hur kan man använda marknaden för att driva miljöarbetet framåt. Och Thomas pratade ju här om Kina tidigare, så det tänker jag inte nämna så mycket om. Men om man då tittar på vad har Sverige för förutsättningar och tittar ut i världen, så kan man ju säga att Sverige har ju fantastiska förutsättningar just nu. Vi har ju otroligt bra statsfinanser, vi har en hög kunskapsnivå, vi har stora satsningar på forskning och utveckling och vi har ett miljömedvetande i ryggmärgen någonstans. Väldigt många av oss är uppvuxna med mulla, vi har en relation till naturen. Och det här betyder... Naturskyddsföreningen har jag också. Ja, absolut. Och såna här saker betyder ju väldigt mycket för vad man faktiskt känner och vad man tror på. Och det här är ju jättebra, men sen tycker jag alltså när man reser runt i världen och tittar och så kommer man tillbaka till Sverige så tycker jag alltid att jag konstaterar samma sak, att vi är otroligt självgoda. Vi säger att vi är så himla bra i Sverige, vi går före, vi är jättebra och det säger vi hela tiden. Och vi har varit bra, men det är precis som Thomas säger nu, att det är många andra länder som kommer och är mycket, mycket bättre än oss och då måste vi anpassa oss. Och det som kan göra mig frustrerad i den här debatten, det är väl den här segheten som jag upplever att det finns. Alltså vi pratar mycket om att vi behöver göra saker, men vad gör vi egentligen? Och det var därför vi satte igång ett projekt på IVA då, när jag var där för några år sedan, som heter Miljöarbetets nya arena, som vi gjorde tillsammans med Mistra och Naturvårdsverket, där vi egentligen tittade på vad är förutsättningarna för cleantech i Sverige. Och om jag går tillbaka till innovationsspåret, så alltså innovation håller ju på att bli ett ord som hållbar utveckling i den svenska debatten, på gott och ont. Alltså det får inte bli ett ord som man fyller med allt, utan det betyder faktiskt någonting. Och det som innovation faktiskt betyder, det är att man säljer en produkt eller en tjänst på en marknad till en kund. Då har man en innovation. Innan dess har man ingen innovation. Man kan ha en uppfinning eller man kan ha ett forskningsresultat eller någonting. Och för att den här innovationen ska komma till stånd, vare sig det är en miljöinnovation eller något annat, så behövs det ett antal saker. Man behöver kunskap, det är det första. Där är Sverige bra, vi har bra forskning, vi har bra utbildning. Om man tänker sig en kunskapsintensiv innovation. Sen behöver man företag, man behöver en organisation, någon som ser en möjlighet. Tar den här produkten, tjänsten, tjänstifierar den och sätter den på en marknad. Och just det här marknadsperspektivet, det tycker jag ofta vi glömmer bort när vi pratar innovation. Vi pratar väldigt mycket hur duktiga vi är på... Fortsätt du. Han lägger av. Jag vet inte om det är min. Nej, inte jag heller. Det här marknadsperspektivet tycker jag ofta man glömmer bort. Alltså i Sverige pratar väldigt mycket om inputparametrar. Hur mycket vi satsar på forskning, hur mycket vi satsar på miljöpolitik. Men vad är det vi får ut? Är vi inte alls lika duktiga på att mäta? Och det behöver vi göra. Så att just för att innovation ska komma till stånd, så vi behöver kunskap, vi behöver företag och då är det villkor för företagande, vi behöver marknad. Och då ska man komma ihåg att
99,85% av jordens befolkning bor inte i Sverige, utan de bor någon annanstans. Och det är där de stora marknaderna är, så att vi behöver komma ut på exportmarknaden mycket tidigare. Avslutningsvis, så det vi kom fram till, det här miljöarbetets nya arena när vi drev det var egentligen tre saker som behövs för att Sverige ska bli ännu bättre på cleantech. Det första är ett ledarskap. Alltså det är ett ledarskap både i politiken, att man pekar ut riktningen, det här är viktigt, och att man gör insatser för det och stimulerar marknaden till exempel. Också ett ledarskap i näringslivet, därför att alltså kvartalsekonomin driver till kortsiktighet, och ska man göra investeringar i energiteknik och cleantech, då behöver man längre tid på sig. Den andra biten, det är alltså utbudssidan, där vi i Sverige är duktiga. Vi har bra kunskap, vi har väldigt mycket småföretag som håller på med det, framförallt småföretag som håller på med det här, och vi har en del stora som är riktigt duktiga. Men här finns mycket mer att göra för att utveckla kunskapen och forskningen till exempel. Och den sista biten, det är det här med att stimulera efterfrågan. För att som vi har sett, så vi står för gigantiska globala utmaningar. Alla ser problemet, vi säger att det här är viktigt, och ändå gör det ingenting. Och jag kan ju tycka då att är det så att vi vill ha miljölösningar på marknadens villkor och vi inte får fram det, då är det ett marknadsmisslyckande, och då behöver man någon form av styrmedel. Det kan vara skatter, det kan vara stimulanser som Tyskland och Danmark till exempel gör på solcellssidan. Så att med de här sakerna så att Sverige skulle kunna bli betydligt bättre än vad vi är idag. Och då kommer frågan till dig. Om du blir vald som näringsminister nu då, och Annie Lööf ringer och säger att hon behöver support på något sätt. Då tänker jag så här, och då tänker jag att du har ju rollen som barnmorska, manlig barnmorska som ska föda fler innovativa företag. Ja. Vad är flaskhalsen då i detta? Om du förstår bilden. Jag kan ju först konstatera att vara näringsminister är en fantastiskt otacksam roll, därför att man har ett gigantiskt ansvar, men det är Anders Borg som finansministern som sitter på alla verktygen. Men alltså jag skulle säga det finns flera flaskhalsar när det gäller det här, därför att Sverige har ju en timglasstruktur på näringslivet. Vi har väldigt många stora företag, vi har väldigt många små, men vi har förhållandevis få i mitten. Och då är det som någon politiker sa, ja men vi behöver starta fler medelstora företag. Det är ju inte så det går till, utan de måste ju komma underifrån och växa. Men det är ju åter retorik, men vilken politik ska, alltså säg tre förslag som man ska genomföra. Ja, nej men riskkapitalavdrag för underlätta riskkapitalavdrag? Ja, för underlätta finansiering i tidiga skeden. Stimulera forskning i småföretag med forskningsavdrag till exempel. Mycket avdrag här. Ja. Ja, nej men sen det tredje skulle vara någon form av export stöd eller möjligheter för fler småföretag att snabbt komma ut på globala marknader. Pilotprojekt brukar jag höra är liksom det som är den svåraste delen i svensk näringslivskedja. Är det en bild du kan bekräfta? Att liksom mer statliga resurser på pilotprojekt. Det är glappet mellan grundforskning, tillämpad forskning till kommersialisering. Ja, ja. Nej, men alltså, det där är ett jätteglapp. Alltså, vi är duktiga på forskning. Sen så kommer det här dödsdalen som en del kallar. Och där behövs det ofta mycket, mycket mer pengar under längre tid för att komma över det här. Det är ju det som Energimyndigheten håller på med rätt mycket när det gäller de här storskaliga demoprojekten. Tror du att ökade energiskatter och ökade koldioxidskatter är en bra politik för att föda mer innovativa företag? Det kan det vara, speciellt om man använder, om man använder de pengarna för att till exempel stimulera demoprojekt. Okej, vi växlar tillbaka där. Just det. Det var väl det. Jo, jag hade en fråga till. Det var det här med, som också funderar på om det är en gammal bild eller inte, att hemmamarknaden är grunden för att hoppa ut i världen. Alltså man måste ha en träningslokal. Man kan inte bli exportör, man inte får träna med sina lätta kompisar först. Är den bilden korrekt? Och vilken del kan man säga skapa stora upphandlingar? Är det ett bra koncept för att bli exportör? Absolut. Alltså, man kan stimulera marknaden på många sätt. Men alltså att använda teknik- och innovationsupphandlingar till exempel, eller miljöanpassad upphandling, det är ju ett jättebra sätt. Staten och kommunerna upphandlar för 400-500 miljarder per år, och får man liksom 1% av det med miljötouch, så är det mer än miljöbudgeten. Så där finns ju massor att göra. Sen det med hemmamarknad är jätteviktigt också, för att någonstans måste en första kund måste köpa en produkt för att man ska veta att den funkar. Och alltså det finns ju företag som inte definierar Sverige som hemmamarknaden. Axis Communications som gör såna här små webbkameror och övervakningskameror, de definierade Tyskland som sin hemmamarknad när man startade i Lund, därför att man insåg att Sverige är för litet från början. Det tycker jag är ganska kaxigt. Bra, vi återkommer. Stefan Henningsson, WWF, en del av initiativtagarna till denna konferens, har förflutet på Nutech. Ditt recept och din bild av Sverige i det gröna racet. Ja, min bild av Sverige. Jag skickar en liten bild, ja, om ni skulle kunna visa den när det gäller min bild av Sverige. Vi skulle prata om Sverige tappar position, och det skulle jag vilja bara slå fast lite mer
tydligt att Sverige gör inte bara relativt Kina. Och för att inte jämföra med Kina i absoluta värden, i och med att Kina är en enorm ekonomi givetvis, så är det ju Kina som, om vi tar den här lite snävare definitionen förvisso då, som Marie är inne på, att vi tittar just på förnybar energi och de olika segmenten där, vi tittar på energieffektivisering. Tyvärr inte industriell effektivisering med här då, men i övrigt så är det ganska heltäckande. Var är förädlingsvärdet som går in i ekonomin från de som producerar lösningarna här, och var är det högst relativt BNP? Och då ser vi faktiskt att en ekonomi som vi kan jämföra oss mycket, mycket bättre med, som leder relativt BNP idag, är Danmark. Det är dock inte Danmark som växer snabbast, för det gör Kina både absolut och relativt. Vi ser också att USA då, på grund av säkerhetspolitiska skäl och så vidare som vi har diskuterat, växer väldigt snabbt nu med 25-26% per år. Och vi ser att Sverige då ökar den här sektorn med kanske ungefär 3% per år. Så att det är fortfarande en ökning i Sverige, men den är ju inte lika snabb som den generella ökningen här inom de här näringarna, är nu 31% per år globalt. Så det är ju en jättemarknad som öppnar sig, 180 miljarder euro eller 250 miljarder dollar då, som investeras årligen då. Så att det är en stor, väldigt stor marknad. Och för, i Sverige så upplever jag mycket, allt som har sagt tidigare, jag stämmer överens väldigt mycket med vad Thomas Malm har sagt här, och vi duttar för mycket i Sverige när det gäller den här frågan i småsatsningar. Det är för lite satsning. Vi har diskuterat möjligheterna av Sverige som föregångare i 15 år. 1998 kom det fram ett betänkande som heter Sweden Success Story och en handlingsplan för miljöteknik och hur vi skulle satsa på det. Sen har vi diskuterat det här, satt några hundra miljoner varje år, för närvarande är det 100 miljoner, i att diskutera detta, snarare än att ta ett större grepp tillsammans med näringslivet och hur vi kan använda pengar som är mycket större från offentliga sidan, men att växla upp det med kanske ytterligare 80% offentligt kapital i väldigt stora satsningar. Det saknar vi i Sverige idag, något som vi till exempel ser att också en lite mindre ekonomi, Sydkorea, gör väldigt, väldigt kraftfullt idag, när de tillsammans med näringslivet säger i kluster då, vi ska ta 30% av världsmarknaden när det gäller smart grid. Va? Och då är det stora företag som LG, Electronics och så vidare som är med, men också småföretag. Och man gör det här tillsammans och säger det här är en satsning för Korea, och så satsar man på hemmamarknaden givetvis för att se att allting funkar och så vidare, och så går man ut samtidigt. Och den attityden saknas i Sverige idag, och det är väl därför vi har fallit i den här rankingen från 23 till 21 plats. Men sen håller jag med om precis vad Thomas Malmö säger, att Sverige har enormt goda förutsättningar. Vi har väldigt många entreprenörer och bra företag också i de här sektorn som har väldigt hög teknikhöjd. Och vi måste också fundera kring hur samverkar vi som ett litet land på 9-10 miljoner människor med de stora aktörerna Kina, Sydkorea och så vidare i de här frågorna, för att gemensamt få ut lösningar på den globala marknaden. Och sen så vill vi gärna se då att det här drivs, och det var även någonting som var del av den här utredningen från 1998 som man nämnde, att vi måste ha det som en del av en internationell vision om att vi ska vara en föregångare, vilket vi då ansåg är att vi ska vara 100% förnybart inklusive transporter till senast 2050. Vi ska ha minst 100% förnybar el 2030. Då sätter vi en vision som drar med oss näringslivet, som skapar kreativitet i sig, som leder in till en sån här satsning som faktiskt skulle inspirera världen. För det har vi fortfarande möjlighet att göra. Och då måste jag faktiskt säga, när det gäller titeln här, så tycker jag vi ska säga det. Sverige kan. Ja, det vet, vi vet att Sverige kan. Frågan är om Sverige vågar, om Sverige vill. Bra. Då tänker jag fråga dig, vad är ditt recept då? Du snackade lite om statliga medel och liksom större beställningar. Om du skulle bli näringsminister här, vad var för tre konkreta då beslut tror du man måste ta utöver ledarskapet, som då kanske är mer mjukvara fast viktig? Det som har diskuterats här innan, alltså, vi kan plocka fram den här gamla 10-punkten strategin från 1998. De är väldigt bra fortfarande. Den här success story. Ja, demonstration finns med där. Vi måste satsa mycket, mycket mer på att demonstrera projekt. Och det gör vi ju då med offentligt kapital tillsammans med privat kapital givetvis. Det finns ju stort intresse från näringslivet. Mycket mer dialog med de stora aktörerna i näringslivet. Alltså många av våra svenska aktörer i näringslivet
både är och upplevs som föregångare internationellt när det gäller miljö- och klimatfrågan. Och det borde, om Sverige verkligen vill satsa här, är jag säker på att man är väldigt intresserad av att föra en dialog. Från till exempel IKEA som ska vara 80% förnybart 2015 och satsa stenhårt på sol och vind. Tyvärr då inte så mycket svenskt sol och vind för att uppnå detta. Va? Och Volvo AB till exempel, som vi ser som ett föregångare när det gäller då lite tyngre utsläpp, alltså att minska utsläppet från lastbilar och så vidare, och att ha en vision att gå mot en 100% förnybar transport, också tunga transportet. Så att, det är klart att det finns vissa grenar där Sverige har möjlighet att lyckas mer. Vi kan inte ta allting. Nej. Men att man har en diskussion kring detta, och det fanns ju ett branschprogram tidigare. Jag skulle föreslå lösningsprogram. Alltså hållbara städer som Sverige satsar på, det är jättebra. Det är jättebra att Thomas till exempel Kåberg, han är ute, diskuterar det här med hållbara städer, för då kommer det här med systemlösningar in. För det handlar inte bara om att en specifik teknik kommer lösa detta. Det är hur vi sätter ihop tekniken i ett system. Och det är Sverige jättebra på att driva internationellt, inom till exempel Clean Energy Ministerial och så vidare, när mycket andra länder då driver teknikspecifika frågor, vilket jag och WWF inte tror är lösningen. Så att systemsynen och att satsa på den, och innovationsupphandling som har kommit fram, som Thomas har nämnt, och demonstration. Hur mycket pengar måste Borg lämna ifrån sig i ett sånt här paket? Alltså, du pratar om också att matcha två privata och offentliga medel. Behövs det mer offentliga medel? Alltså, helt enkelt? Måste knacka på dörren där upp och få loss lite kulor? Är det det som ingår också i det konceptet? Ja, alltså, vi har gjort faktiskt en jämförelse med just forskningsanslaget i Japan och den satsningen som de har gått ut med. Och då har vi BNP passat det till Sverige och sagt 4 miljarder så där per år när det gäller kommersialisering och utveckling. Nu är mycket av de pengarna i Japan då till mer grundforskning, vad jag förstår. Men alltså en större satsning, och där är väl lite svårigheten i Sverige, att vi kanske inte ser de här stora globala utmaningarna när det gäller de säkerhetspolitiska utmaningarna som de globala stora ekonomierna ser som absoluta realiteter. Är det koppling också, vi nämnde ju nationalekonomerna förut här, är liksom, det här är väl inte egentligen, det här är en aktiv politik, det är ju inte marknaden sköter sig själv, det är en annan syn på ledarskap som politiker och ekonom. Alltså kan man säga att det finns ett, ja, har Anders Borg den här mer snäva synen, kanske ledande fråga i relation till den här aktivare då, politiken? Alltså kan det finnas en ideologisk botten i detta? Ja, det är ju Anders Borg som måste vara den som säger Sverige, det handlar inte om att Sverige kan, utan Sverige måste våga och vinna. Han våga och vilja. Och där handlar det inte bara om att vara kostnadseffektiv och spara. Mm. Det visar även våra modelleringar när det gäller att klara oss väl under 2 grader. Vi kan inte bara spara, för då kommer vi bara utveckla befintliga tekniker. Och det som vi varit inne på tidigare, och plocka låghängande frukter. Vi är well past det att vi måste göra det. Vi måste alltså gå in i en industriell revolution för att uppnå det här hållbara samhället när det gäller klimat och energi. Sen måste vi också förändra grundläggande ekonomiska strukturen som var inne på. Men du är inne på en aktiv näringspolitik, kan man mycket säga. Aktiv, ja. Mycket aktiv näringspolitik. Tack Stefan, vi kommer tillbaka. Mikael Molin, Head of Communication, Cleantech In. Just det. 3 minuter, varsågod. Jag får nog bara säga kort vad Cleantech In är för något, för att jag inte är lika känd som de andra aktörerna. Ja, då får du en halv minut till. Just det. Vi är ett nationellt projekt i syfte att accelerera tillväxt i innovationsdrivna miljöteknikbolag, små och medelstora. De har lösningar på hållbarhetsrelaterade problem och en potential att komma med en väsentlig påverkan mot ett hållbart samhälle. Vi har samlat de 50 vassaste entreprenörsbolagen i Sverige inom Cleantech. Vi jobbar med behovsstyrd affärsutveckling och kontaktskapande gentemot näringsliv och finansmarknad i första hand. Och Green Race, som vi ser det, man kan se det som en kapplöpning mellan länder, regioner eller kanske mellan bolag inom en industri. För den som först eller snabbast kan röra sig mot en hållbar verksamhet utan att för den sakens skull tappa sin konkurrenskraft eller lönsamhet. Jag tror det finns 2 drivkrafter, och den första är insikten att ändliga resurser och en negativ klimatpåverkan syns och märks i plånbok, i kassakisterna, i boksluten. Den andra drivkraften tror jag är insikten också att i en förändring, i en omställningsprocess, då uppstår det möjligheter att just ta idéer till innovationer och skapa nya affärer, nya bolag som vi inte har sett tidigare. Och då blir Green Race viktigt, för att
Vi vet det att i en omställning eller en förändring så är man ganska pigg på att prova, utvärdera olika lösningar. Men ganska snart så kan en till synes tillräckligt bra lösning få fotfäste och snabbt byggs det industriella processer kring det här med underleverantörer, med eftermarknadsaktörer. Grejerna blir försäkringsbara, belåningsbara och med en gång har man byggt nya etableringshinder för kanske de riktigt bra omvälvande lösningarna. Och vi tror att Sverige är bra historiskt sett på att faktiskt vara en demoarena. Men det vi har lärt oss i jobbet med de här 50 bolagen är att entreprenörerna har inte råd att begränsa sig geografiskt. De måste agera från början på en internationell marknad i samarbete med globala aktörer. Så att för Sveriges del handlar det här om att koppla samman det etablerade svenska näringslivet med entreprenörer och innovationer och på det viset bygga ny konkurrenskraft. Tack. Och då frågar jag till dig, vad tycker du då? Det här med hemmamarknad är inte så viktigt för dig, låter det som att... Nej. Utan jag skulle påstå att utav de här 50 bolagen så är det ganska få som har Sverige som en hemmamarknad. Mm. Och exporttanken, ja, den är också byggd på att man bygger en hemmamarknad först och växer sig duktig och stark innan man vågar ge sig ut. De här måste ut internationellt från början. Mm. Har du några önskemål på näringspolitiken eller känner du att det här är egentligen något som vi kan fixa själv? Det behövs inga regelförändringar, det är bara att köra på. Alltså, stöttandet av riskkapital är väsentligt. Alltså att se till att det finns medel i den här dödens dal som vi talade om tidigare. Exakt hur, det finns mängder med olika varianter på det, men det måste vi hitta bättre lösningar på. Är det avdragsmöjligheter på? Till exempel, ja. Okay. Bra! Thomas, vi har en kommentar. Ja. Jag vill dra tre saker om Sverige också. Ja, bra. En sak som saknas i Sverige som finns i de länder som lyckas utveckla sig, det är den här helhetssynen och samordningen av olika styrmedelsåtgärder. När jag blev generaldirektör på Energimyndigheten fick jag reda på att jag fick aldrig tigga pengar offentligt. Det var det enda man inte fick göra som generaldirektör. Det var det enda man inte fick göra som generaldirektör. Jag brukade då istället tigga pengar åt Mikael Odenberg som var generaldirektör på Svenska Kraftnät. För redan för 4 år sedan var det klart att ska vi lyckas med den utveckling av ny förnybar energi som behövs så är det väldigt viktigt för kostnadseffektiviteten att vi bygger mer överföringskapacitet. Det har vi inte gjort och nu står vi istället inför en situation där vi kommer få prisområden i Sverige därför att utbud och efterfrågan och överföringskapacitet inte stämmer. En typiskt plågsam misslyckad samordning. Sen har vi ett EU-problem och svenskt problem. Det är det här som några nämnde här med det här med att samarbeta mellan stora och små företag. Så här. Det är nästan fult att vara liksom så där lite svensk och se samarbetsmöjligheter. I EU så har man fantastiskt fina system för att hindra EU-länder från att skaffa sig sin industri orättvisa fördelar i konkurrensen med andra EU-länder genom statsstödsregler som är rätt komplicerade. Mm. När vi nu fick demonstrationspengar och några företag fick möjlighet genom stöd att göra stora investeringar i demonstrationsanläggningar drabbades man av förhandsprövning i EU som var rätt besvärlig. Det var svårt att med 3 revisorsintyg bedöma vad ett vågkraftverk som aldrig förut är byggt och prövat kommer att vara värt efter 7 års experiment. För det var få överhuvudtaget som ville säga någonting om det, särskilt revisorer. Här tror jag EU håller på att missa den poängen att de här statsstödsreglerna som är motiverade för att EU-länder inte ska konkurrera med varann kan vara självmordsmässiga när det gäller EUs förmåga att konkurrera mot Kina till exempel. Och för det tredje, vi har en del styrmedelssystem som är tråkiga därför att de ger negativ återkoppling på framgång. EUs utsläppsrättshandelssystem till exempel. Lyckas man hitta kostnadseffektiva sätt att minska koldioxidutsläppen och får stor framgång och minska koldioxidutsläppen, då blir framstegen mindre värda därför att utbudet av utsläppsrätter blir för stort. Och det kommer vi förmodligen att drabbas av. Och i Sverige har vi elcertifikatsmarknaden som är likadan. Lyckas man bygga en stor, fin, väldigt kostnadseffektiv havsbaserad vindkraftpark som ger 5-10 terawattimmar per år, då blir certifikaten värdelösa. Med styrmedelssystem så är en negativ återkoppling inte bra om man verkligen vill lyckas. Och särskilt i en sån här situation där det räcker inte att nå de uppsatta målen, man vill klara mer, då är de dåliga. Medan koldioxidskatten har varit fantastisk för att få fram väldigt kostnadseffektiv bioenergi i Sverige. Där vi förra året ökade bioenergianvändningen med 14 terawattimmar, vilket är typ 10 gånger mer än någon trodde man skulle kunna öka på ett år för bara några år sedan.
Och tolkar jag rätt så menar jag att certifikatsystemen, det här man får liksom upp till en viss, att det är tak också för att inte kunna överraska positivt. Just det, taken och de det här. Det kan aldrig bli bättre de, än så här. De är negativ återkoppling på framgång, och för investerare i industrin är det inget kul. Mm. Det är mycket roligare om man ser att man har en stor vinstchans och är beredd att ta en risk. Men om man säger att man måste ta en risk och går det bra, då kan man inte tjäna pengar. Det är inget kul. Nej. Börja förbereda frågor nu, för nu ska vi ha en liten levande diskussion här. Vi har ju haft den här punkten på dagordningen för att vi tänker så här, är det så? Och det är första frågan till er tillbaka här nu. Är det så, kan vi hoppas på detta, att liksom Durban ligger i deg, det är segt, och de kommer kanske aldrig höja sig riktigt på den nivån som krävs för att klara av de här målen som vi pratade om med Rockström förut. Är det här konceptet med resurseffektivitet, konkurrens, överlevnadsstrategier, är det som är hoppet? Kommer det bli sånt högt konkurrenstryck på den här typen av oljeeffektiv, alltså minskad oljeanvändning eller andra resurser? Kan vi hoppas på att det här kan bli en sån kapplöpning att det springer förbi alla avtalskonstruktioner och kan på sånt vis vara en räddning för klimatet? Är detta liksom någonting vi hoppas på? Jag tror inte att det kan komma att ske totalt sett, för att alltså, lå 80% minskade utsläpp om vi bara tittar på klimatutmaningen till 2050. Men däremot så kommer mycket hända på elsystemsidan till exempel ändå, av rena konkurrensaspektsskäl, rena tillgång till resursskäl som vi varit inne och diskuterat på. Men vi kommer aldrig komma åt till exempel stålindustrins utsläpp. De riktigt, riktigt svåra utsläppen, om vi inte har ett globalt avtal. Bindande avtal av något slag som tar hand om detta, alternativt att man har ett enormt pris på koldioxid globalt. Om vi inte kommer överens om det genom ett globalt bindande avtal, då kommer, men det kan vara hjälp. Men visst kommer det att vissa förändringar kommer att ske ändå, men du kommer inte att nå det som vi måste. Vad tror ni andra? Kan det här vara det som ändå sätter fart på systemet och faktiskt ändrar världens utsläpp? Jag tror det måste vara det. För jag är stor pessimist när det gäller möjligheten att nå förhandlingsframgång, eftersom de internationella förhandlingsstrukturerna är nu så väl belamrade med bromsklossar. Personer och länder som bara är ute efter att blockera, fördröja, försena, stoppa. Det kommer inte att funka. Däremot så finns det ju de här goda skälen, flera stycken vid sidan av klimat, för att göra ungefär samma saker, som gör att på industriell nivå och på nationell nivå kommer man göra mycket bra saker. Och sen tror jag att när det gäller länders sätt att bedriva politik så ska man tänka som kloka människor, nämligen att man kan inte lita på att alla alltid gör rätt och att allting, men man ska som land agera så som man skulle vilja att de andra länderna agerar. Och den typen av så att säga, nationell moral tror jag kommer krävas i världen för att samspelet ska fungera. Man kan ju till och med roa sig med såna intressanta saker som att komma på att alla länder kommer inte kunna ratificera det här av rena konstitutionella skäl. Liksom det, men du säger att när du då så här kittlar på moralen där, menar du då att det är lite, ja, vi får ta på oss ett ok, eller är det att det också är smart för oss själva, denna moral? Ja, men jag tror att liksom den här tanken att vi har en global utmaning, eller flera stycken till och med. Och de ska vi som land ta oss an på det sätt som vi skulle vilja att andra länder tog sig an de problemen. Vi ska inte använda det här argumentet att vi ska inte göra något, vi ska inte lova något. Först måste alla andra lova. För om alla länder beter sig så, då går det riktigt dåligt. Och du kommer till Maria sen. Frågor, funderingar, Green Race. Varsågod. Hallå? Bengt Gunnar Karlsson, Miljöpartiet. Hej på er. Hur ser ni på att inom rimlig tid... Var är det någonstans? Där. Jag ställer mig upp så syns jag bättre. Yep. Hur ser ni på att inom överskådlig tid fasa ut kärnkraften till förmån för alternativa energikällor? Kommentar, Maria. Ja, först får jag bara kommentera det här. Jag tror att det kommer finnas en otrolig drivkraft från näringslivet att faktiskt utveckla de här smarta produkterna. Sen gäller det ju bara, som någon annan sa här tidigare, att det finns en marknad för de här produkterna också naturligtvis, och en efterfrågan. Och det är ju inte något som finns helt givet.
Vad men, gäller kärnkraften... Politiken kan ju skapa marknad. Ska vi då ha en politik som skapar det sugeffekt du längtar efter? Ja, alltså naturligtvis kan en politik stimulera det här, men jag tror inte att en politik enbart kan skapa det här. Då börjar vi prata väldigt mycket centralplanering och planekonomi. Eller... Är koldioxidskatt centralplanering? Nej, det tycker jag inte. Den passar in i det svenska systemet helt klart. Men kärnkraften, det var det som var frågan här just nu också. Jag tror personligen att det är inte det bästa vi kan göra att avveckla all kärnkraft med tanke på att klimathotet är så pass allvarligt som det är. Jag tror att kärnkraften har en roll i framtidens energisystem. Det är väl mitt svar på den frågan. Jag tror att de förnybara kommer naturligtvis att öka och det kommer att bli en ökande andel förnybar energi. Men jag tror att kärnkraften kommer att finnas kvar och behöver finnas kvar i systemet. Mm. Kort kommentar, Stefan, på kärnkraftsfrågan. Vi har tagit fram en scenario för 100% hållbar energi i Sverige, 100% förnybart. Till 2030 så kan vi fasa ut, alltså med planerad utveckling, kärnkraften. Med, framförallt med hjälp av vind och mer sol, framförallt. Men även mycket, mycket effektivisering. Så att det jag lämnar som svar på som möjligt. Jag måste få kommentera det här, för jag råder mig med att räkna på WWF-scenario nämligen. Och det innebär ju att den kallaste vinterdagen, när det då är mörkt och inte blåser, då har vi bara hälften av den el vi använder i Sverige. Jag vill bara påtala det, att vikten av att ha ett stabilt system, det är ju oerhört centralt. Och hur vi ska skapa det, det måste också vägas in i den här ekvationen. Just det, och kanske effektprissättning på el och sånt där. Jag har Wikman på kö också där. Ja, intressant diskussion. När det gäller det här med ideologi eller inte, så måste jag väl säga att eftersom det vi måste prestera är transformativa lösningar på en rad områden, inte minst när det gäller mobilitet, transporter, när det gäller byggande och när det gäller samhällsplanering, så är det väl alldeles uppenbart att inte marknaden löser det på egen hand. Det finns ju inte en chans. Vem är det som pekar med hela handen vad vi ska ha 2050-2060 på marknaden? Det är ingen som gör. Och därför så är det klart att det måste till ett väldigt nära samarbete och samspel. Jag håller på och utreder offentlig upphandling nu. Jag ser ju hur det är när det gäller byggsektorn, där stat och kommun är en mycket viktig aktör. Påverkar säkert 50% av det som köps eller handlas upp. Men det handlas ju inte upp med det perspektivet, utan det handlas upp i ett mycket kortsiktigt perspektiv. Ofta går man på lägsta pris. Så det är klart att det behövs en revolution i tänkandet här. Och det är en ideologisk fråga. Och det är väldigt mycket, så vitt jag förstår, och det är min fråga till panelen. Det är ju inte bara en fråga om att ge rätt stimulans, utan det är en fråga om hur vi ska fördela, vilken andel vi ska ha i offentlig investering. Och investeringar överhuvudtaget kontra konsumtion. Så alltså är det inte ett sjätte eller femte jobbskatteavdrag det är frågan om, utan det är mycket, mycket, mycket större frågor än så. Och det är min fråga, hur fasen får vi till ett mer strategiskt tänk? Mm. Och det gäller ju inte bara då i näringslivet, utan det gäller väldigt mycket i politiken. Låde underförstått också att du hade äskande om att hur mycket pengar behövs det fram då? Så mycket pengar behövs det för att skapa den här omställningen? Ja, det är ju också en fråga om att om man ställer kravet att investeringar till exempel i järnväg ska ge 7% enligt någon slags konventionell kostnadskalkyl, då blir det ju ingenting. För då ser man ju inte behovet som det ser ut på lång sikt. Så att jag tror att de nationalekonomiska modellerna som vi tillämpar både i finansdepartement och på många andra områden, som Johan sa tidigare, vi är i en mättnadspunkt och då funkar inte de. Mm. Thomas Malmer, vad säger du om det? Behövs det mer cash? Alltså, vi måste försöka vaska fram den här näringspolitiska agendan här. Vi har hört ett antal hinder som Thomas tog upp. Vi har hört ledarskap, behövt stora upphandlingar eller stora organisationssystem där man matchar privat och offentliga pengar. Vad är det mer som behövs? Det som jag tänkte på som Anders sa, det var det jag sa lite kort i inledningen, just det med att det som saknas i debatten är ju ledarskap, både från politiken och i näringslivet, att man säger att det här är viktigt, dit ska vi gå, och det innebär vissa saker, för det gör man men inte. Men är det marknadsekonomi att säga så? Vad sa du? Är det marknadsekonomi? För vi är inne på en ideologisk fråga, ska vi in och stöka och böka och styra? Vad är politikens roll? Det är väl där som vi har en, tycker jag, diskussion i samhället just nu. Ja.
Jo, men alltså, det finns ju massor med saker som man kan göra. Alltså, därför att vill man få till stånd en utveckling, då måste man se vad är incitamenten att få till stånd den här utvecklingen hos de aktörerna man vill påverka. Och är det näringslivet, då kanske det är en viss typ av incitament. Är det kommuner, då är det någonting annat. Och, alltså, när var det? 98-99 satt jag med i den här delegationen för hållbar upphandling. EKU-delegationen som höll på med miljöanpassad upphandling, det är ju 13-14 år sedan. Mm. Och det resulterade i nästan ingenting. Alla ser potentialen och det är jättesvårt. Det var lite kul för jag var på Naturvårdsverket och då var det då som miljöanpassade datorer kom för första gången. Mm. Vi som på Naturvårdsverket, vi måste ju köpa det här, vi måste ju gå först. Mm. Men det gick inte för den administrativa avdelningen sa nej, för man vågade inte. Nej. Och det är där som det här ledarskapet behövs hela tiden. Man behöver peka med hela handen. Det här är viktigt. Vi som myndighet ska gå före, eller vi som företag ska gå före, eller vi i den här kommunen ska gå före och göra det här. Och då innebär det några andra saker. Och vi har ju hört ett antal utredningar som ligger här i 10-20 år tillbaka. Vi har haft konceptet klara, men ändå inte fött själva politiken, Thomas. När det gäller byggsektorn så är ju ett stort problem inte nationalekonomisk teori, utan problemet är att aktörerna är inte alltid riktigt kompetenta. Vi kan se redan idag att de duktigaste fastighetsförvaltarna och fastighetsutvecklarna, de kan åstadkomma magnifikt förbättrad energieffektivitet och tjäna pengar samtidigt. Mm. Men de är en liten minoritet av alla aktörerna i branschen. Mm. Och för det andra, när det gäller miljonprogramsområden och kommunalt ägda bolag och så har man ett problem att man inte får ta hänsyn till sånt som kommunen totalt sett kan tjäna på. Till exempel att göra bostäderna så att äldre och sjuka kan bo hemma längre och inte behöver bo på vårdhem och sådana här saker som kan ekonomiskt sett för kommunen och samhället vara väldigt viktiga. Mm. Finns det då aktörer som hävdar att det får inte kommunala bostadsbolag ta hänsyn till? De måste vara dumma för att det är det enda sättet att uppfylla lagens krav. Och sånt är också tråkigt. Och vad skulle du gjort åt det om du satt i maktens boningar? Jag skulle kunna tänka mig att när det gäller kompetensen så är det många aktörer som måste samverka. De duktigaste måste dela med sig av sin kunskap och universitet och högskolor måste bli duktigare på att utbilda duktigt folk till byggbranschen. Och det är vi inte så bra på. Nej. Men det här med att det finns så mycket lönsamma saker som inte folk ändå genomför, ett undantag, hitta de där fallfrukterna kan man säga. Men det är väl en kul utmaning för allihop här att vi vet det att med de energipriser som råder idag finns det massor av lönsamma saker att göra på energiområdet. Mm. Nationalekonomerna tror att allt som är lönsamt redan är gjort, men det kan ju vara en viktig poäng att påpeka att det finns pengar att tjäna och det är jätteroligt att tjäna pengar. Absolut. Frågor? Varsågod. John. Ja, John Holmberg. Jag har svaret. Bra. Och så har jag en fråga också. Härligt. Svaret gäller den här gruppen människor som räckte upp handen när du gått igenom akademin, tror jag det var. Forskare. De är... Du tillhör vi som räckte upp handen. Är det svaret? Vad är det för KUFA som inte tillhör organisationer? Okej, då det är svaret. Okay. Nu går in på frågan. Jag hoppas på det stora svaret. Nej, men komplettera Anders betraktelse över vad som verkligen behövs. Strategiskt tänkt, helt rätt. Jag var med i delegationen Sventeck för miljöteknik och såg över hur det bör utvecklas i Sverige. Mm. Och det som slog mig där, det är ju att utöver det att du behöver visionärt tänk och ett starkt ledarskap verkligen visa på att vi vill det här, det är förmåga att förstå varandras roller. För i Sverige så blandar vi ihop roller hela tiden. Akademin blir utvecklingsavdelning på företag, politik blir, alltså det blir, förstår vi varandras roller på ett tydligare sätt, hur akademin kan utmana på sikt det som Johan, jag gav exempel på här, som man förstår att förhålla sig till och kan kompetensförsörja på rätt sätt. Industrin har sin roll, politiken måste förstå sin roll och myndigheten speciellt, inte se till sin egen myndighet, utan för överhuvudtaget, vilken roll spelar man i landskapet myndighetssverige för att utveckla detta på rätt sätt. Och den förmågan tycker jag vi kan utveckla väsentligt i Sverige, förstå varandras roller och hur vi kan spela det här laget. Och hur gör man för det? Att utveckla de systemlösningar som du var inne på. Det är nödvändigt för att skapa tillit här emellan. Annars blir vi hot mot varandra. Men ska vi sitta med rollövningar då? Hur ska vi få igång det här andra? Det var min fråga till panelen. Aha. Men okej, vi låter panelen förstås svara på den frågan. Hur får vi till den här rolltydligheten där vi får synergier och inte det här kladdiga? Jag tycker det viktigaste är att ha en inspirerande vision. Att man då samlar man aktörerna kring vad vi faktiskt ska uppnå. Och det är det som återigen kom ut ur den här SOU-utredningen 1998. Alltså övergripande målet, ett ekologiskt hållbart Sverige som ett föredöme i världen, inspirerande. Och att världen faktiskt går mot en hållbar utveckling. Det är en övergripande mål och det är en samsyn man har kring det.
Och sen kan man då kommer man mycket närmare i vad man faktiskt står och vad man vill utveckla. Låt mig ta Danmark som exempel nu, och inte på grund av det här med tillväxtsektorn. Men alltså, man har nu satt mål 100% förnybar energi för Danmark 2050, inklusive transportsektorn. 100% förnybar el 2035 och 50% vindkraft om 10 år, 2020, när man har alltså 20% idag. Alltså, man kör. Och låt mig då säga vad danska premiärministern sa när de lanserade Global Green Growth Forum med Mexiko och Korea, alltså tar riktiga initiativ globalt här i inledningen. Denmark as well as other countries actively engaged in the green transition must take the lead in close partnership with visionary companies and investors. Together we can foster the bold decisions necessary to make all of us winners of tomorrow's green industrial revolution. This is our common responsibility. Det låter inte som Reinfeldt. Nej. Jag gör det inte. Han sa faktiskt, han säger mycket bra också, men han var lite lurig tyckte jag om dagen när han pratade om att visioner är farliga. Det var intressant. Uppkoppling till din kommentar just. Ja, nej men, precis det som han sa på Moderaternas partistämma nu är väl precis det som man inte vill ha från politiken, för de ska ju driva utvecklingen och säga vart de ska, därför det är då man kan få en intressant debatt. Men jag tänkte på det som du sa, just det här med roller och sånt där är jätteviktigt, och jag tycker, alltså, i Sverige har vi en förmåga att säga ibland att det här är en jätteviktig fråga, nu behöver vi samverka, vi behöver prata med varann. Men det blir väldigt lätt så att allas ansvar blir ingens ansvar, och så blandar man ihop de här rollerna hela tiden. Därför det som är viktigt, det är att tydliggöra, det här är en politisk fråga, det här är näringslivets fråga, och vad är det för incitament som driver de här olika aktörerna åt olika håll? Det pratar vi aldrig om. Och jag tycker, jag måste bara kommentera det här med nationalekonomi, eftersom jag råkar ha läst en massa nationalekonomi. Du också. Precis, man kommer ut ur garderoben. Ja. Här har vi en som vittnar ikväll. Ja. Oh, nej, men, en sak som skulle kunna förbättra debatten i Sverige när man pratar med innovation och företagande och sådana saker, det är att alltså både Reinfeldt och Borg är normpolitiker, alltså om man är rena nationalekonomer, då är man makroekonomer. Mm. Men Schumpeter och Creative Destruction, det handlar ju om mikroekonomin. Mm. Alltså hur sker utvecklingen i företaget i det lilla perspektivet? Och där har vi inte kommit speciellt långt i Sverige i den debatten. För det jag försöker lyfta här, det är att det är alltid individer som driver. Och ska man starta företag måste det finnas människor som vill tjäna pengar, som vill satsa och vill se det här växa. Mm. Och där pratar vi alldeles för lite om. Mm. Bara testa på en annan fråga. Det har varit mycket olika ledarskap, hinderröjning som Thomas var inne på, rabatter och avdrag. Men det här som vissa av oss ibland säger, att det är bra för Sverige med ökade energipriser, det är bra med ökade koldioxidskatter för att ställa om och bygga. Är det, det är mer en jobbig politik kan man säga, än det här med avdrag och ledarskap. Men är det sant, tror du, att man skulle kunna få ett bättre green race med ännu högre energipriser eller koldioxidskatter? Det har ju absolut varit så. Det tror jag alla är överens om. Men är det så bakåt, att vi är mätta nu, som vi säger, hit men inte längre? Det har också varit en politisk retorik. Det tror jag inte. Jag tror att det finns stora möjligheter att göra saker där, om politiken vill. Mm. Men det är ju en annan fråga. Bara Maria måste få säga, ja. Vi var inne och kittlade med den här frågan, hur mycket njutning du har kvar på ökade skatter. Precis. Jag vågar inte ge några ören. Men du går inte kategoriskt stopp där i alla fall. Alltså, jag tror man måste fundera på helheten, för om vi ändå tänker, vi har pratat mycket om vikten av att ha ett välfungerande, innovativt näringsliv som kan utveckla de här smarta lösningarna. Vi jobbar alla för AB Sverige i någon mån. Vi vill att det ska gå bra för Sverige, och där handlar det om att tydliggöra roller och så vidare. Men då måste vi se till helheten. Att bara lägga på ytterligare bördor för företagen, det stimulerar kanske inte den här utvecklingen som vi vill se. Så jag tror man måste fundera på helheten. Om man tar pengarna och skickar tillbaka en slags avdragslösning för forskning eller sånt där? Jag som inte är nationalekonom då, ja, kommer ut som icke-nationalekonom. Ja. Jag vet inte om jag vågar svara på exakt hur man ska lösa det här. Men jag tror att man måste fundera på att komplettera de här, så att säga, mer kostnadsadderande styrmedlen med andra typer av styrmedel. Yes. Thomas, en fråga har jag på gång någonstans. Om man tror att där fossilbränslepriserna kommer fortsätta stiga, så kan det vara bra att fortsätta som Sverige gjorde på 90-talet. Mm. Öka priserna här först, industrin ställer om, tränar upp sig, och sen när världsmarknadspriserna går upp så är man bara vinnare. Det var väldigt kul i den svenska skogsindustrin när oljepriserna stack, och de tjänade konkurrenskraft på det.
Sen tycker jag du slarvade bort den där kärnkraftfrågan, och för att visa att jag kan hantera mer än en fråga samtidigt, okay. Så skulle jag vilja säga att den är ju, vi kan inte bara bortse från den. Den är allvarlig, och mina japanska uppgifter nu och det jag har lärt mig där är ju att man ska faktiskt ta det här på stort allvar. Vi har inte råd med kärnkraftolyckor. Det är svindyrt. Och nu har ungefär en tiondel av alla reaktorer som har stängts efter stora olyckor. Den kvoten måste bli bättre. Och nu kan ju då hämningslösning inte längre generaldirektör återigen börja påpeka att det viktigaste att göra där, det är ju att få de människor som normalt är väldigt förståndiga men som blir fanatiska socialister när det gäller hur man ska hantera kärnkraft och lyckeskostnader, att få dem på bättre tankar så att de som orsakar olyckorna också betalar för dem. Då går det nog bra. En kort sista fråga. En applåd till tidigare generaldirektören. Ja. Snabb kort fråga med ett möjligt kort svar. Ja. Hej. Hej. Tjena. Kalle Halding från Stockholm Environment Institute. Ja. Jättekul och spännande debatt. Men jag har en fråga som berör, vad är miljöteknik egentligen? Har vi inte en del bra svenska företag som sysslar med världsledande kullager för vindkraftverk till exempel? Vi har ett exempel på ångturbintillverkning i Finspång som håller på att tas hem av Siemens till Tyskland. Mycket framgångsrik industriell verksamhet som gagnar miljön. Hur ser vi på den här typen av viktig industriell teknik som faktiskt är miljövinnare? Okej, det var en liten lurig sista fråga kan man säga. Två korta svar får vi här. Maria och... Det var väl egentligen det som var min poäng tidigare här, att det finns otroligt mycket som faktiskt är bra för miljön men som kanske inte klassas in som miljöteknik, som är just de här bättre lösningarna än de andra lösningarna eller som ingår i en större helhet. Höghållfast stål till exempel, som gör att vi kan ha lättare transportfordon som gör minskad energiförbrukning. Det är ingenting som vi tänker på, men det är vi faktiskt världsledande på här i Sverige. Man kan ju fastna i den här diskussionen hur länge man vill. Jag tycker det är ganska oväsentligt. För det viktiga tycker jag är att man får fram produkter och tjänster som bidrar till en bättre miljö. Och är det svenska företag som gör det, så är det trevligt. Mm. Därför att det finns ju massor med exempel på stora företag som gör annat, som definierar om en produkt inom hållbar energiutveckling, någonting till eco-imagination eller något, och så säljer man det, lägger på 10% extra och tjänar mer pengar. Det är jättebra. Mm. Men alltså, fastna inte i diskussionen. Nej. Det viktiga är att det blir företag och att det blir bättre miljö. Jag och Nina ska försöka sammanfatta här senare idag, men det känns ändå som att den bild ni ger är att bordet är ganska dukat. Det finns rapporter 10-20 år gamla. Ledarskapet, lite hinderröjning, lite styrmedel. Det är inte speciellt svårt tycks det vara. Det känns kul för mig att höra. Tack för en bra panel. Tack så mycket. Så, tack. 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 Tack, varsågod. Varsågod Nina. Jajamän.